Sådär. Okej, så du har alltså varit i Indien, eller hur? Det har jag varit nog. Du var där ganska länge. Jag har varit där 15 år, varje år. Varje år? Men 7 år bodde jag där. 7 år? Från 98 till 2006, ja. Okej, så du har en mage av stål? Kanske. Indien, jag menar, det är ju känt. No, jag var ganska många gånger i sjukhuset. På riktigt? Ja. Okej. Men du har följt moder Amma, ja. Eller hur? Och du har säkert kramat henne. Hundratals gånger. Hundratals gånger. För det är det att du måste ju bli expert på kramar, när du har fått krama henne så mycket. No, om Amma är experten. Ja. Jag är liksom etudi. Okej. Okay. Sån här studerande kille. Men ja, okay. Jag tror att jag... Får jag testa din kram? Det får du nog, får jag? Ja, yes. Naturligtvis. Okej, okay, hur ska man? Är det så här bara? Så här. Ja. Och sen jag gör så här och säger... Ingen orsak, allt är bra. Sen tittar jag i ögonen. Oj, hjälp. Och sen gör jag så här. Är det sant? Ja. Så ja. Shit! Jag tror att jag aldrig har fått en sån här bra kram. Jag är helt röd. Det är huh. Jag är också röd. Säkert inte lika mycket som jag. Huh. Det här var intensivt. Tack. Tack.